Nästa då. Det är ju kvadrat igen. Så har vi a plus b. Upphöjt till 2. Exakt samma som a upphöjt till 2. Därmed 2ab. Därmed b upphöjt till 2. Så för a så har vi 2x. Ja, 2x i kvadrat. Därmed 2. A är 2x. Multiplicerar med 2x, multiplicerar med 1,5. Därmed 1,5 upphöjt till 2. Så har vi 4x upphöjt till 2. 2 gånger 1,5 är 3. Så vi har ju 6x. Därmed 1, nej, det är inte 1, 2,25. 15 gånger 15 är 225. Okej, för b. Det är en konjugat, så använder vi a minus b, a plus b. Så att det blir a upphöjt till 2, så tar jag b upphöjt till 2. Så a är ju 5x upphöjt till 2, b är ju 10i upphöjt till 2. Så har vi 25. X upphöjt till 2, så tar jag med 100 i upphöjt till